Vi har precis presenterat den första talaren till From Business to Buttons, Maria Gidice. Och Jonas, du har ju träffat henne. Yes. Där. Visst, jag hörde henne på konferensen Enterprise UX i Texas i fjol faktiskt. Där. Och tyckte hon var fantastiskt bra. Så jag kände att henne ska vi ha hit till Business to Buttons. Och vad gör hon? Berätta lite. Alltså hon är ju då vice president för företaget Autodesk som har en omsättning på 20 miljarder och 10 000 anställda, någonting sånt där. Det här är ju ett gammalt teknik- och produktföretag. De gör mjukvara, så AutoCAD för ingenjörer som ska rita grunker och maskiner. Och sådär. Och hon är intagen specifikt för att förändra kulturen på det här bolaget till att bli ett tjänsteföretag och ett företag med kundfokus istället för produktfokus. Och det är ju superintressant, för det här är ju precis vad vi ser och vad vi hör att så många företag idag är engagerade i och vill göra den här förflyttningen från produkt till service till tjänstefokus och mer mot kundfokus här. Och det är ju otroligt intressant att se och höra. Hur gör hon det här? Vad har hon för erfarenheter och hur har hon gjort det? Och det var otroligt kul att höra, kan jag säga. Jag ser otroligt mycket fram emot att berätta vad hon har gjort för att ändra den här organisationen. Alltså verkligen en gammal teknikorganisation. Knyter ju också an lite till den här boken som hon har skrivit. Du har ju med dig den här, lämpligt. Rise of the DEO. Alltså det här DEO, det är då Design Executive Officer. Leadership by Design. Hon har skrivit den tillsammans med en annan kvinna, ska vi säga också, som heter Christopher Ireland. Och det här ser vi ju också just att alltså vi har arbetat, vi jobbar lite grann med organisationer där vi hittade att design bestämdes på 11 olika ställen i organisationen. Och resultatet är naturligtvis en förskräcklig pyttipanna. Hon är så här, den organisationen skulle behöva en DEO, en Design Executive Officer, där, som har det här som fokus och som ledarskap. Där, att driva kundfokuset i organisationen.